4, 3, 2, 1, kör! 30, höger 4 minus, halvlång, 40, vänster 2, halvlång, till höger 2, 40, vänster 4 plus, 40, höger 5 plus, vi krön till vänster 5 minus, halvlång nyper 4, 30, höger 3 minus, halvlång, 60, höger 5 minus, i vänster 4 minus, 30, krön 40 till höger 4 plus, till vänster 5 minus, 30, höger 3 plus till vänster 3 plus, 40, höger 4, 50, vänster 3 till höger 3 minus, med krön till vänster 2 minus, lite halvlund här uppe nu, vänster 2 minus, 40, vänster 4, 60, höger 3, 40, höger 2 minus, 40, han är här. Vänster 4 till höger 3 plus, över krön, 120. Öppen vänster 1 i vägskäl, hinder inner, 80. Krön, 50, vänster 5 minus till höger 5. Till vänster 5 minus över lång krön, 60, vänster 4 över krön, till höger 4 minus, halvlång över krön, öppnar över krön, i vänster 4 plus över krön, lång till höger 2 plus, halvlång över krön, nyper något. Höger 2 plus där. Ja. 50, vänster 3 minus, ja. Till höger 5 minus, 40. Till höger 2 minus där nere, 30. Vänster 3 över lite krön, 30. Till höger 3 plus över lite krön, till vänster 3 minus, öppnar vi krön, 50. Vänster 4 minus över krön, 40. Vänster 4 minus, halvlång, öppnar, nyper 2. 50. Höger 2 minus, till vänster 3 minus. 30. Höger 2 plus, 50. Höger 5 minus, 80. Vänster 4 minus över krön, 80. Till höger 4 minus, 50. Till höger 3 minus, förbi vägskäl, i vänster 3 minus, 50. Vänster 4 halvlång över krön, till höger 4 minus, 30, öppen vänster 1. Men 100. Höger 4 minus, halvlång nyper 2, hinder inner, 40, nyper 2. Vänster 2 plus här över krön, 30 till vänster 2, halvlång öppnar, 50. Höger 2 minus, till vänster 4 minus över krön, minus. 40, höger 5, 30 till höger 5 plus över krön, 40, till höger 5 minus, till vänster 4 minus, halvlång och öppnar, nyper 3 minus, 200, vänster 1 i vägskäl, asfalt, hinder, inner, 120, höger 3, extra lång, nyper minus, räcke inner, 40 till höger 1 i vägskäl. Ja, höger 1 nästa. Kom igen. Ja, fan. Till vänster 2 minus. 40, krön i höger 2, halvlång, 30. Vänster 3 plus, halvlång 60. Men höger 1 i vägskäl, 40. Vänster 1, 60. Hornhåll vänster, 30. Höger 2 minus över sprätt till öppen vänster 1. Höger 2, 40.
Öppen hål och hög i vägskäl, asfalt, hinder, inner. 250. Vänster 5 minus, 80. Vänster 4 plus, 350. Pass upp, vänster 4 minus, hinder, inner, 50. Till höger 1 i vägskäl. Vänster 4 minus här uppe, 50. Till höger 1 i vägskäl. Höger 5 minus över krön i vänster 3 minus, det är en inner. 50, till höger 2 minus, här nere till vänster 3 minus. 30, vi passar upp, här är en dum höger 2 minus här, över krön. Vänd in, bra, bra, kom igen. Till vänster 2 plus över krön, till höger 4 minus. 60, vänster 4 minus över krön, till höger 3 plus, över liten krön. 100. Vänster 3 minus, halvlång, nippe 2 minus här uppe, den är inte halvdum. 50, nippe 2 minus. Bra, kom igen. Bra. 50 till höger 3 minus, 40 till höger 3 minus, till krön 30. Till höger 4 minus, 60 till vänster 2 i vägskäl 50. Höger 3 plus, över lite krön och 40 och mål till höger 3. Bra.